Hej allesammans och välkomna till en emtis. En emtis är alltså en serie där jag pratar om saker som jag har tagit slut på. Och ni ser ju, jag har lite mer än allt det här. Och it's been a while. Alltså jag har inte gjort en emtis sen innan adventskalendern har gått och väl. Kanske i somras någon gång eller så. Så det här är under en väldigt lång period. Och eftersom den här har varit så full så har en hel del ramlat ner och försvunnit och så. Så det här är absolut inte allting som jag har tagit slut på sedan förra emtisen. Men jag har försökt att spara allting så gott som möjligt. Ni känner mig. Så, låt oss börja gå igenom den här helt enkelt. Jag har tagit fram en liten låda här bredvid mig som jag ska kunna droppa ner saker för att... Nej, du vet vad. Jag tar den här bakom. Nu får ni se allt behind the scenes kaos. Men, som jag kan droppa ner saker i. Jag har alltså tagit slut på så himla mycket smink och skönhet. Så låt oss hoppa in. Jag har två såna här små lådor. Det kommer gå väldigt snabbt. Det är rapid faced. Små recensioner. Vad jag tyckte om. I stort sett allt det tycker jag om. Jag tar typ inte slut på saker annars. Men. Vad har jag tyckt om? Skulle jag köpa det igen? Etc. Låt oss köra. Det här är Bondi Sands Body Wash. Och det är en coconut scented body wash. Den var bra, den var okej. Både jag och Fredrik använt den. Skulle antagligen kunna köpa igen. Men jag kommer nog inte att göra det. Sedan har vi flera stycken såna här. Det här är The Pens Micellar Pads. Det är alltså förindränkta små bomullsrondeller som du kan ta bort smink med och sånt. Älskar du ha när vi är iväg. Älskar du använda för att ta bort typ såna här looks. Ni vet typ alla glitter och alla som inte jag vill köra runt i ansiktet. Svinbra, köper om och om och om igen. Det är säkert fler såna här i de här lådorna liksom. Så de slänger ner i plaståtervinningen. Det här är också säkert någonting som finns flera utav. Det här är Davines, deras oj. För er som inte vet det så, det finns säkerligen en balsamtub. Jag ser den hela vägen härifrån. Jag kan ju ta upp den också. Så här ser balsamet ut. Det här är ju mina mest använda, mest älskade shampoo balsam. Jag har en del... När det kommer till kroppsprodukter och shampoo och balsam så går jag väldigt mycket perioder, typ så att ett tag så funkar någonting jättebra och sen testar jag något nytt och så, du vet sådär. Men det här är liksom en go to som jag alltid kommer tillbaka till. Och jag har alltid där hemma, är min hårbotten kaos, är mitt hår kaos. Jag har testat någonting som du inte tycker om och så. Då är det 100% den här som alltid finns hemma hos mig. Och I absolutely love it. Jag har en i duschen öppnad just nu. So I love that. Ytterligare en favorit, det här är Ceramic Slip ifrån Sunday Riley. Det är en rengöring till ansiktet. Krämrengöring som inte löddrar direkt. Det är inte en sminkborttagning men den tar bort smink väldigt fint. Den är väldigt snäll, jättetrevlig. Har köpt igen, kommer fortsätta köpa. L'Aquila som är Pernilla Wahlgrens märke, de släppte i somras tror jag deras Cocoa Beach Shower Cream. Alltså en shower cream med vanilj och den doftar ljuvligt. Och den var jättebra till inte ett speciellt dyrt pris. Så den skulle jag 100% kunna köpa igen. Jag gillar typ allting eller väldigt väldigt mycket som jag testat ifrån L'Aquila. Så I would buy again. Behöver jag ens nämna någonting om världens bästa primer. Det här är Milk Makeups Hydra Grip. Det är alltså en kladdig, återfuktande, klibbig primer som sitter fint under allt. Alltså jag älskar den här så mycket. Det är min absoluta favoritprimer. Tillsammans med, det är två primers som är mina favoriter. Det här är Budgies Prep Talk. Eller nu har jag den då fått ett nytt namn. Jag har en ny tub här redan öppen. Jag undrar vad den heter nu. Den har ju då hetat Prep Talk Smoothing Centella Pre Makeup Mask. Och nu heter den Calming Centella Pre Makeup Primer Mask. Så typ same same fast ändå inte. Och... innehållet är identiskt med den nya, som ni ser, jag redan köpte en ny. I love them. Det är mina två favoritprimers, om ni vill ha primertips. Retinolen som jag använder kommer ifrån Dermaceutic och jag har två såna här tuber här någonstans. Jag visar bara upp en, liksom jag slänger vidare dem om när jag har pratat klart om dem. Men det här är alltså Dermaceutic Active Retinol 0,5. Jag har också tagit ut på en 1,0 och det är 1,0 som jag använder nu. Det här är min absoluta favoritretinol. Jag har fått jättefina resultat av den. Den är ganska dyr men man använder så otroligt lite produkt varje gång. Och eftersom man ska fasa in retinol så tycker jag verkligen att ni ska köpa en högkvalitativ retinol. Typ Dermaceutic Medicate eller så. En av få saker som jag faktiskt är sådär. Buy the expensive one. Älskar. Det verkar bara vara saker som jag älskar här. Ni vet ju hur mycket jag älskar avgudar finaste i världen. Det är ju kombucha, vegan kombucha essence från Dr. Circle. Den kommer i den här fantastiska flaskan. Jag har ju givetvis redan en ny. Alltså den här är ju
fenomenal på alla sätt och vis. Det är en av mina såna här produkter, du vet, jag har dem alltid igång. Alltid hemma, alltid en oöppnad del, lager, alltså älskar, absolut favorite. Den ställer vi här för det är en glasåtervinning. Jag har tagit slut på en Claire's Rich Moist Foaming Cleanser. Och det här är som ni förstår då en mousse-cleanser ifrån Claire's. Claire's är ju också K-beauty. Jag har älskat den här. Jag tycker den är jättetrevlig. Jag har också tagit slut på en Good Jeans by Sandy Riley. Det här är en exfolierande, ett exfolierande serum med glycolic acid. Och ganska rivig, verkligen en askungeprodukt. Du märker direkt när du har använt den. Älskar, en av mina favoritexfolierande produkter. Cleansing balmet ifrån Vanilla Co. Finns det också en hel hög av här inne. Det här är den, vad ska man säga, färgen som ska vara revitalizing. Jag tycker typ att de är same same. Det finns i flera stycken olika färger och då ska jag göra lite olika saker. Den rosa är originalet, jag har använt den sedan jag startade min kanal. Jag tycker att det är ett sjukt bra cleansing balm och jag är så glad att det äntligen finns att köpa i Sverige nu. Svinigt bra. Vi har också tagit slut på ett solskydd från Medicate. Det här är deras Advanced May Day Ultimate Protect SPF 50. Svinbra. Dock så tycker jag att ett solskydd går slut alldeles för fort. Jag kan inte betala den här prislappen. För, nu har jag min lilla sån här första. Gud, det här kommer ta så lång tid. Jag kan inte betala de här pengarna för solskydd jämt. Alltså en sån här flaska går ju åt otroligt fort. Men jävlar vad bra den har varit. Innan Depend bytte sina förpackningar så skapade jag ju lite bulk av de här. Så här ser den ut numera. Det är Brow Lift Illusion från Depend. Det är en av mina ultimata favoritbrynprodukter. Älskar med livet som hört. Och där är ju den slut då givetvis. Favorit Dion vet ni också. Det här har jag säkert tagit slut på en hel hög. Jag har alltid en hel hög igång. I absolutely love it. Det är den här som heter Confidence som är min favorit. Jag får inte ont i armhålorna. Håller mig både torr och jag doftar gott. I love it. Jag har använt den här väldigt länge nu och den funkar fortfarande lika bra. När jag var på Gekos senast, det finns ju en Gekos haul på min kanal uppe om ni vill se den. Det är bara en vecka eller en och en halv sen kanske. Där, vad heter det? What was I about to say? Jo, jag köpte 3 stycken andra krämdeos när vi var där för att jag tänkte att jag skulle testa något annat. But this is my boo. Jag har tagit slut på ganska många torrschampo. Det kommer fler här säkerligen ifrån Living Proof. Det här är jumbo-storleken i deras original. Det här är mitt favorit torrschampo. Punkt slut. Ingen diskussion. I love it to death. Would buy again. Har köpt igen. Jag har den liksom en meter bort från där jag sitter nu liksom. Här är nästa. Och de släppte ju under 2022 den här som heter Perfect Hair då Advanced Dry Shampoo. Det här är mini och det här är de 3 storlekarna som finns på deras torrschampo liksom. Mini, normal och jumbo storlek. Och de här är så bra. Skillnaden på de här upplever jag. Det finns säkert någon mer teknisk skillnad. Men den skillnaden som jag märker är att den här kan dofta ganska starkt. Medan Advanced nästan inte doftar alls. It's my favorite dry shampoo. Nu ska vi se här, nej, jag har tagit slut på min Sensai Intensive Moisture Mask. Det här är alltså deras nattmask, den här kostar typ 3000 spänn. Jag saknar det redan, alltså den här är så fucking bra, alltså. Jag säger inte att det inte finns lika bra, jag säger inte att det inte liksom, det är någonting som är måste. Men det här är typ en av de lyxprodukterna som jag är så här. Oh my goodness, I'ma buy you over and over and over again. Jag har inte köpt den nu, jag känner inte riktigt att jag har råd med det efter alla kalendrar och så, men wow, it's beautiful for shizzle. Jag har lite cleansing oil, så låt oss ta dem i, har jag inga fler? Det har jag säkert. Oj oj, hejdå Lash. Här har jag fått 2 cleansing oils, det är lövengrips och Dr. Circle Pure Cleansing Oils. Älskar båda, har köpt båda flera gånger, kommer köpa båda, jag har båda igång igen. Eller nej, jag har nog inte den här gång nu för den var slutsåld sist. Förresten nu när jag tänker efter. Men det är bara några dagar sedan den här tog slut. Så att jag hoppas att den kommer i lager snart. Men lövengrips, det är en av mina absoluta favorit. Typ lite mer budget. Den är ett jättebudget för att den är inte så stor. Men jävla vad trevlig den är. Båda ljuvliga oljerengöringar. Bye. Oh bye. Jag har lite Lush. Jag slängde iväg den här. Jag har lite Lush grejer och jag har säkerligen inte sparat alla Lush grejer för att jag älskar ju Lush i det här hemmet. Vi har What's Up Doc Shower Gel och Plum Puff
Shower Jelly, jag tror att den kom i kalendern förra året. Och Gummy Bear Shower Jelly. Alla de här tre är ljuvliga. Jag har gillat dem jättemycket. Vi har 2 eller 3 duschgeler ifrån Lush igång nu. Jag har Snow Fairy som är min, alltså det är den bästa doften, alltså holy smoly. Och vad skulle jag säga? Jo, vi har en som är slimegrön som heter någonting elf. Den kom i adventskalendern och den är, den luktar så jävla gott. Sparar alltid mina Lush-förpackningar. Jag har typ på riktigt 30 stycken. Man kan lämna in, jag tror att det är 5 stycken förpackningar mot en gratis ansiktsmask, färsk ansiktsmask. Och jag glömmer givetvis alltid att ta dem med mig när jag åker till en Lush-butik eftersom inte vi har det här då. Jag har gjort slut på en hel del såna här produkter ifrån Sunny Stories. Jag vet att jag har gjort slut på båda moussen och det här är då face misten. Men jag ser inte de här så jag kanske inte har sparat dem. Jag har gillat Sunny Stories jättemycket. Det är för er som inte vet Kicks egna brun utan solmärke. Jättebra. Oj vad bra. Älskar. Så himla bra verkligen. Och kommer absolut köpa igen när jag brun utan solar mig lite igen framåt våren. Mantas Dream Mask har vi här. Jag kan säga det här också. Det här var en till Vanilla Co Cleansing Balm som jag älskar. Ni vet att Mantel är också, ni vet sådär, det är lite dyrare, det är mycket dyrare, men helt ljuvlig. Jag älskar Mantels produkter. Och om ni undrar varför det är lite produkt kvar i den här, så liksom sista dagen här när jag skulle använda upp den här, så råkade tappa den, så den har spruckit på insidan, så det är lite glas i produkten. Men det är inte så mycket produkt, ser ni det? Den är nästan tom, det är bara för att den har stått så här. Men lite wasteful, I'm very sorry, men insidan har spruckit liksom, för den är ju glas liksom. Absolut en sån där hudvårdsprodukt som jag aldrig kommer leva utan. Alltså jag tror verkligen inte det, den är absolut ljuvlig. Jag öppnade en ny samma dag som den gick sönder. Den här gillade jag inte. Det här är nästan slut. Det här är Dr. Circle, deras, ni vet att deras skalpschampo är det enda som hjälper typ mot mina eksem. Alltså Davines Oil så som jag pratade om innan är helt fantastiska, men det är liksom innan eksemen har brutit ut, förstår ni? Om jag låter det gå för långt och eksemen väl har brutit ut, då är det bara Dr. Circles skalpschampo som hjälper. Så jag liksom använder den typ var fjärde dusch eller någonting, bara för att hålla borta eksemen i min hårbotten. Och de släppte då en sån här thickening tonic, den var inte alls för mig. Alltså den var ju inget då, eller jo, alltså den gjorde ingenting, förstår ni? Den kanske gjorde något, men jag märkte ingen skillnad. Så, bara. Sen har jag sparat massa fransgrejer, ni vet att mina favoritfransar under 2022 har varit de här. Jag använder de här i stort sett bara under varenda kalendervideor. Så om ni någonsin har frågat vad jag har använt under mina adventskalendervideor under 2022, så är det stor sannolikhet att det är de här. Det är alltså Duff Beauty's Nude Lash Collection. Och jag har alla 4 tomma här. Jag behöver köpa nya såna här för att jag saknar dem så mycket. De är ljuvliga. De är dramatiska och effektiva utan att vara alldeles för stora. Det heter som sagt Nude Lash Collection. Och det jag gillar väldigt mycket med Duff Lashes är att deras kvalitet är outstanding. Alltså jag kan använda ett par 30-40 gånger typ, och därför blir de så mycket mer prisvärda än andra fransar. För att lite billigare fransar som jag också älskar, typ Depend, jag kan inte alls använda dem lika länge. Jag har ett par Duff Lashes på mig idag, men jag kommer inte ihåg vilken sort det är, för de har bara legat här. Alltså jag har inte lagt tillbaka dem i min kartong. Det är inte från Nude Lash kollektionen, men de här har jag säkert använt i alla fall 25 gånger och de ser fortfarande jättefina ut. Så det här har varit mina favoritfransar under 2022 skulle jag säga. Jag har också använt House of Lashes Patrick Ta, de har jag använt väldigt mycket också. Här är en liten Lyko Spiral Cotton Pads, Cotton Buds ifrån Lyko. Jag vet inte varför jag sparat den här, det var bara vanliga cotton pads. Solskydd ifrån M&S, ljuvliga. Ljuvlig, skulle köpa igen, lite dyr antal användning för att jag ska kunna med gott samvete köpa om den om och om igen. Men väldigt trevligt solskydd. Cleansing Balm från Indie Beauty, har pratat om det 1000 gånger i höst känns det som, när vi har öppnat adventskalendern. Den har kommit i flera kalendrar, den har kommit i typ Indie Beautys egna. Ja, men alltså den här är så bra. Fetare än många cleansing balm, mycket fetare än till exempel Vanilla Co som jag pratade om innan. Så har man problem med att en mer sorbig rengöring inte tar bort allt smink, så kommer den här funka kanoners.
En face mist, hyaluronic ceramid mist ifrån Dermalogica. Har haft den här vid min dator. Den är svinbra, väldigt återfuktande, djupt näringsberikad. En av mina absoluta favorit skin mists, som inte är en setting spray alltså. Absolutely phenomenal. Sen har jag tagit slut på massa såna här små kitmasker. Så vi kör en rapid gång med det. Wishfuls eye lift och contour. Jag har tagit slut på lite såna här makeup wipes. Jag använder inte direkt makeup wipes mer än att ta bort saker på händerna. Så whatevs. Gillade verkligen Kaya Cosmetics Calm Down Sheet Mask. Ljuvliga. Gillade verkligen Eye Rejuvenator ifrån Vice Reversa. De här har jag alltid hemma. Det är under eye patches med små nålar. Det är alltså typ nålarna är gjorda av någonting som smälter mot huden. Svin bra, vilken askunge. Hejdå, settingsprayen. Vilken askunge mask verkligen. Essence, I don't know. Den här gillade jag också från Kaya. Det är deras Flight Mood Sheet Mask. Det är en vad ska man säga, typ aloe vera fika återfuktande shushu. Common Clouds vet ni att jag inte kan leva utan. Common Clouds är såna här små mål, ni vet, som man kan sätta på finnarna. Och det här är allt, alltså de är så jävla bra. Fy fan vilken bra grej. Och sen har jag också testat för första gången i mitt liv faktiskt. Alla de här som jag la ner typ har jag testat flera utav. Jag har bara sparat en utav dem. Det här är X/ Hydrogel Eye Mask, eller Gel Mask, och den var bra. Ja, den var bra. Låt oss säga så. Hairspray från Ida Varg, den var okej. Vanilla Fudge Dry Dry Shampoo gillade jag faktiskt inte alls. För att den gjorde inte ett jävla dritt mer än att den luktade gott. Really smells good. But I did not love it. Setting spray från Urban Decay. Det här är All Nighter som är min favorit setting spray, men med lyster. Gillar jättemycket, men jag föredrar ändå originalet. Face misten ifrån Lövengrip vet ni redan att jag älskar det. Jag har en ny sån här redan vid min dator. Jag tycker den är jättebra. Ni vet att jag älskar Lövengrip. Jag vet att jag har jobbat med dem lite i år, och jag vet att en del blir osäkra när man gör reklamsamarbeten och typ såhär, men gillar hon det på riktigt, lalla. Jag fattar det, köper det. You do you. Men jag älskar jättemycket av Lövengrips produkter, och den här facial misten är inget undantag. Flares borstrengöring, bra. Moroccan Oil Dry Texture Spray, bra, inte bäst. Den som är bäst i textureringsspray är R&Co Zigzag. Och därför så har jag väldigt hög standard på textureringssprayer. Det är alltså för att få lite textur i håret så att det inte blir så platt. Eller om man vill att lockar och sånt ska hålla bättre. Så är textureringsspray allt. Och det här är min absoluta favorit. Jag har i alla fall gjort slut på en 3 eller 4 i år. Jag har redan en ny I Would Never Live Without. Moroccan Oilen var... Den var bra! Jag ska inte säga någonting annat, den var faktiskt jättebra. Men jag föredrar Zigzaggen ifrån R&Co. Soft Hold hårsprayen ifrån Antonio Axu var OK. Torrschampot ifrån In The Beauty, ljuvlig, absolut ljuvlig. Jag tror mitt favorittorrschampo i en billigare formula. Living Proof är inte jättedyrt, men den är inte heller billig. Och In The Beautys är billigare. So I like that for us. Ni vet att jag aldrig lever utan min Color Wow Dream Coat. Jag har en ny stående här på marken bredvid mig som jag använde igår. Dream Coat är en dunderprodukt för glans, antifrizz, det är också antifukt, eller alltså så, släpper inte in fukt i håret utifrån, som det till exempel småregnar eller är väldigt blött ute, typ som det är idag, det är så här små regnar och små snöar, så är den här absolutely wonderful. Kommer aldrig leva en dag utan den. Jag har tagit slut på massa såna här. Det här är Garniers Super UV Mist. Det är alltså en SPF mistform. Älskar att ha den som ett komplement på sommaren framförallt. Över mitt smink. Ljuvlig. Kommer köpa 100 gånger till. Har redan köpt 100 gånger. Nu är det redan fullt här bredvid mig. Sen ser jag att jag har alla mina mascaror här. Hejdå Rapid Lash. See you in your next life. Jag tar upp lite små tjake. Där är inte en. Jag har tagit slut på säkert flera, men ni vet att det här är Balm.com ifrån Glossier. Och det är mint och berry som jag håller i här. Har jag några fler? Kanske. Supertrevliga, väldigt tjocka, vaselinliknande läppbalsam. Absolut ljuvliga. Något av de bästa på marknaden.
I love, har 100 stycken hemma at all times. Det här var någon badskum som vi använde i någon kalender. Didn't care for it. Jag har också tagit slut på en av mina favoritprodukter i hela världen. Det här är en sån här typ av produkt, ni vet, jag kan inte leva utan den. Det här är Gloss God Serum That Base. Jag har redan en ny, jag skulle aldrig gå en dag i mitt liv utan den här. Jag använder den i färg nummer 3. Jag säger igen, det är min absoluta favorit ögonskuggsbas. Jag har den på mig idag. I will continue using it. Min favorit eyeliner är slut. Jag glömde sätta på locket en dag så den har torkat ut för jag suger. Det här är Benefits Dare Real Extreme Precision Eyeliner. Och det här är ju sen tidigare min favorit, ni vet, Roller Liner ifrån Benefit. Men sedan den här kom så har jag typ helt använt den, missförstå mig inte. Benefits Roller Lash Eyeliner är ljuvlig, jag använde den igår när jag spelade in den här. Fantastisk. Samma sak här, min favoritmaskara, vattenfasta mascara, vilket jag inte använder jätteofta, men helt plötsligt så vill man ha det. Min favorit vattenfasta mascara är också från Benefit, deras Bad Gal mascara i waterproof. Hands down, bästa mascaran, vattenfasta. Ni vet, favoritbrynpennan, det är ju Rapid, deras Marking Brow Pen. Jag har den i deep. Och jag har den i brynen idag. I would never go without it. Den har ju då en liten sån här tuschpenna på ena sidan. Och en traditionell brynpenna på den andra. Favorite. LO Cosmetics 2 mascaror har jag här. Ljuvliga. Har tyckt jättemycket om dem. Annars hade de inte tagit slut. Jag slänger inte alla mascaror i empties. För att jag tar sällan slut på mascaror. För det är någonting som jag testar väldigt mycket. Men de här är ljuvliga. Och de är slut båda två. Ett litet läppbalsam ifrån man kunde ju dela på den. Det här är ett litet läppbalsam ifrån Dr. Circle, det är deras vegan kombucha. Supertrevlig under läppstift och sånt, inte så tjock liksom. Det är så mycket grejer kvar. Herregud. Jag har tagit slut på 2 stycken torrschampon ifrån Björk. Det här är deras Forma Torr. Allt jag testat ifrån Björk har varit ljuvligt och det här är inget undantag. Ni ser, jag har tagit slut på 2. Jag har fått den här i massa kalendrar i år igen. Och givetvis sparat alla. För de är very nice. Dr. Circle Hydral Reduce Night Cream är en... det är också en så bra nattkräm. Alltså jag har ju levt mitt bästa liv med Dr. Circle hela 2022, hela 2021. Kanske till och med delar av 2020. Alltså det är mitt favorit K-beauty-märke. Ni vet, jag brukar svara på det ibland. Vilket är mina favorithudvårdsmärken? Och jag kan säga att jag tror att det är 2 stycken. När vi pratar kompletta rutiner med vad jag gillar. Det är Dr. Circle. Och det är Paula's Choice. Och det betyder inte att jag inte älskar jättemånga andra märken. Men det är nog mina, om jag bara får välja ett liksom. De som har kompletta rutiner. Andra märken som jag älskar otroligt mycket som Mantle eller... jag kommer inte på någonting bra. Sorry. Sandy Riley till exempel, som jag älskar så mycket. De har lite saker fortfarande, kategorier som jag saknar. Så jag väntar in dem så får vi se hur jag känner. Älskar den här från Dr. Circle. Jag har också rengöringen här från Dr. Circle. Det är deras Tea Tree rengöring. Trots att den är mer till för oljekombinerad hud så älskar jag den här. I love it. Jag har en till All Nighter Ultra Glow här ifrån Urban Decay. Alltså All Nighter är den bästa setting sprayen och som sagt glow setting sprayen är lika bra. Det är bara att jag redan har så mycket lyster i regel i min rutin. Men jag har ändå tagit slut på 2 stycken, så det är inte så att jag inte älskar den liksom. Jag har ett dry shampoo ifrån Elvo. Bra. Skulle köpa igen. I don't know. Sen har jag också tagit slut på ytterligare en serie från Davines. Jag testade den här när jag blev ganska ljushårig. Som heter Heart of Glass från Davines. Jag tycker att det är en bra serie. Jag gillar den. Det här är hårmasken, shampoo och balsam. Jag tycker att det är en bra serie. Den är sjukt snygg. Men jag föredrar Oj. Så jag kommer fortsätta köpa Oj istället. Ska vi se här. En av mina mest använda serum genom tiderna igen är ju Estée Lauder's Advanced Night Repair. Jag pratade om den när jag öppnade Estée Lauder's julkalender och Estée Lauder's julkit. Det här är liksom the chisel, ett av mina absolut mest omköpta serum. Alltså jag vet inte hur många jag kan ha köpt genom åren, ärligt talat. 15 räcker det knappast, alltså jag tror inte att jag gör det.
Absolut ljuvlig. Jag har en 100 ml flaska just nu som jag hittade till bra pris. Jag har ett fluorskölj faktiskt, som jag älskar otroligt mycket. Här vill jag ge lite disclaimer. Det här är alltså vaken, whatever. Jag är jättekinkig med munskölj för det första, för att jag vill spy av munskölj. Men den här är ljuvlig. Det här är spearmint-varianten. Smakar jättegott. Kom ihåg att köpa den här på typ apoteket eller någon annanstans, för att det måste vara tillräckligt mycket tillräckligt mycket, jag vill säga klorin, men det ska du inte ha i munnen, fluor i. Och de här säljs på typ normal, jag sätter på kanske typ ÖoB och så, men det är den brittiska varianten, tror jag det är. Jag gissar bara vilket land, jag tror att det är brittiska, och de har inte lika höga krav på vad som får kallas munskölj. Så vill ni ha en ordentlig som gör det den ska, så köper ni Flux eller den här. Tro mig, jag har, som sagt, vi har pratat om mina tänder innan, jag har varit hos tandläkaren så mycket, jag har så mycket problem med mina tänder på grund av mitt käkproblem, eller min, ja, jag sticker i mina tänder för att jag biter upp mina käkar. Och en munskölj är ett absolut måste. Under det här året så släppte Ida Vai Beauty handtvålar. Ljuvliga. Jag har använt upp alla tre, men tydligen har jag bara sparat en. Det är en sån här grej som inte hamnar i min empty-slåda liksom. Det här är Hydrating Handwash. Ljuvlig. Kommer köpa om. Micellärvattnet ifrån Lövengrip. Ljuvlig. Misslar vad det älskar. Brazilian Bod Buff ifrån Sol de Janeiro. We don't need that. Moisture Up Pad från Cosrx. Det här är alltså förindränkta pads som man kan svepa över ansiktet. Absolut ljuvlig. Jag gillar den här med BHA och propolis, tror jag det är. Propolis och BHA mest. Den gröna är också ljuvlig. Skulle köpa igen. Har kanske redan köpt hem igen. Det finns en del saker som är så här. När det är bra erbjudande så köper jag hem det, för att jag använder det alltid. Absolut fenomenal. Enda ögonserumet jag någonsin har använt, där jag faktiskt märker skillnad på mina fina linjer och mörka ringar. Jag använder ögonprodukter mest för att återfukta och göra så att mina underögon, alltså sminket, kan gå på fint. Den här gör sjuka grejer med mina underögon, och alla som har testat den här på min rekommendation håller med. Det är Total Eye Lift ifrån Clarence. Ljuvlig. Jag har tagit slut på en krämbronzer ifrån Makeup Mecca. Eller den är nästan slut, men de har bytt, ni ser att jag har använt väldigt mycket. De har bytt förpackningar, och då köpte jag den nya förpackningen för att det skulle bli en cray cray. I love that. Ögonkrämen återigen ifrån Lövengrip. Den här gröna serien från Lövengrip är so snacky. Alltså jag älskar. Och jag kan säga det, kommer 100% köpa igen. Den är för övrigt slut. Den är bara, det är bara luft i den. Den såg inte ut som att den var slut, men ni fattar. Men det är den. Älskar i alla fall. Orkar ni ens höra på min röst mer? Jo, jag har en till Depend Brow Lift Illusion. Så den här har jag tagit slut på 100 stycken. Det är mina favorit solskydd. Har i stort sett använt de här hela sommaren. Jag har säkert gått igenom 10 i år. Det är Daily Defense Face Mist ifrån Evy. Jag använder också gärna den blåa. Jag har inget problem med att den blåa är alltså vattenfast. Jag har inget problem med att den klibbar eller kloggar igen min hud någonting mer. Men de här är så jävla bra. I would never use anything else. När vi åker, om allt blir som det ska då, så ska vi åka till Thailand i februari. Och då är det Evy som får följa med. När vi åkte till Grekland i augusti med hela min familj. Och gud, jag och Fredrik pratade om vi pratade idag apropå ingenting att men vi har inte varit på någon solsemester sen Zanzibar, och det var ju vi för ett år sedan ganska precis. Och jag hade glömt bort Grekland. Det var väl kanske för att vi åkte med hela min familj och alla barnen och allting. Inte riktigt samma typ av solsemester vi brukar åka på. I alla fall, vi hade med den här bara då. It is the best. Jag tar slut på ett lip och body treatment balm ifrån Paula's Choice. Och det är alltså ett läppbalsam som jag använder som. Ljuvlig. Would buy again. Här har jag ett till Hydra Face Dropsen ifrån Sunny Stories, som jag redan pratade om innan. Att jag älskar. Och jag har en sak till, och det är Depends lösnagel remover. Och de här har jag använt för att ta bort gelé på tårna och på klorna. Så är det med det. Would buy again, I guess. Och det var fan det. Jag vet att det blir skitsnabbt när jag gör så här, men
Vi kan inte prata för alltid om saker. Jag hoppas att ni har gillat de här små minirecensionerna. Gillar ni Emtis så lämna jättegärna en liten kommentar nedanför. Jag lämnar spellistan här i bild nu. Om ni vill titta på mer Emtis-videor, prata mer om mina favoriter, vilka dyker upp, vilka brukar inte dyka upp. I love you for it. Tack för att ni är här. Glöm inte bort att ha en jättefin vecka. God jul på er. Hoppas att ni får en supertrevlig jul. Och firar ni inte jul så hoppas att ni får en fin högtid om ni firar någonting annat. Annars hoppas jag att ni får en jättefin helg framöver. Och jag är så glad att ni är här, så ha en fin dag. Så hörs vi snart.